Ja, men nu var det äntligen fredag, förstår ni. Äntligen helgen är här. Helgen är här. Och ikväll, ja då ska jag tända grillen och lägga på en flintastek och dricka vin och vodka och öl och bli så packad. För måndagen är två dagar bort. Ja, och jag är så trött på corona också. Men nu är det helg, helgen är här.